Jag heter Sofia Björk. Jag är 24 år. Jag gillar att rida. Hästar såklart. Jag jobbar. Punkt. Alltså. Puss! Sida. Kvinna, köker man. Du vill skicka ett meddelande till den här personen. Jag vill inte göra det. Kan du göra det eller? Prata live. Nej, jag vill inte göra det. Vi singer i Göteborg som en singerman eller singerpappa. Så det är 48-50. Och medel är 75-79. Men alltså, sluta. Men bra jobb och bil. Kort tjejsack är kort kille. Stepping on. Om du vill skicka ett meddelande till den här personen, tryck 1. Spela in ditt meddelande. Avsluta med fyrkant. Ja, hej, det är Erik Karlsson. Jag vill jättegärna prata med dig. Hallå där ute. En singeltjej som inte kan sova. Hej, så här mitt i natten. Barbara heter jag. Ja, det var Erik här. Jag hörde inte riktigt vad du sa. Tja då. Ska jag svara på? Ja. Okej, kan du ställa och prata live med honom? Alltså, vill du svara med ett meddelande? Tryck 1. Spara nu. Det var med ett meddelande. Okej, hej då. Hello. Hello, vet att en jättefin kompis. Han heter ingenting. Han heter bara partner. Han heter... Han heter din partner. Det vill jag ha, för jag vill typ såhär sommar. För det är skönt att det är sommar. Linus, det är minusgrader. Ja, så nu ska vi upp och göra frukost. Det är fett här, jag. Det här är så jävla sjukt. Nu ska vi åka. Tjuhu. All this food. Oh my god, vi har anlänt. Agge. Skepp kommer lastat. Håll med båda händerna. Jag har ingen hand. Men. Jag har bara en hand. Oh fuck. Daddy work. Agge, dina nycklar är kvar i moppen. Dina nycklar är kvar i moppen. Visst är det fint? Linnea, ska du kissa? Jag måste också kissa. Kolla vad fint det är. Oh my god.
Den är under nätan. Och det var när du åkte hit. Kan du sitta här med mig och så kan du dela sig? Kan du inte ta med en egen bil? Oh, kolla vad fint det är. Jag kände det faktiskt fint. Det är jättefint. Jag har inte sagt det. Sådär, här har vi eran frukost. Det här är min då. Vem skulle ha med? Jag har ingen ost. Ta en bild. Det är ost där. Ta en bild med min telefon. Tryck på ljuset så att det blir bra ljus. Och så tryck på vattnet. Ja, du vet. Jag är för rörd. Så här har vi josen. Så här har vi jordgubbarna. Och jag ser inte klokt. Och croissangerna. Jolo, jag får inte se klokt. Alltså, man har sovit med allt smink på. Nu kör vi. Jag blir hungrig. Jag blir jättehungrig. Jag måste fan illa, guys. Ja, men... Och fattar ni hur mysigt det är? Hörni, alltså vi kom på ett litet problem. Alltså solen går upp i öst och vi sitter och kollar mot väst. Så alltså det är liksom bara... Den går upp där borta. Nej, ja. Den går upp där precis bakom oss. Alltså, det är fint. Ja, men, vi kommer inte se liksom när den kommer upp från horisonten. Nej. Jag hade inte sett den då. Vi skulle ha varit vid ett hav då. Ja, då. Det är ju ett sak nu att vi kom hit. Nej. Vi måste kunna se en soluppgång, men vi kommer inte se den. Huvudsaken är att vi sitter här klockan 3 på morgonen. Men när börjar texten? De här, vänta, visa bensin hur mycket ni har kvar. Men jag har inte tänkt in på, du ser hon inte, men jag har ungefär exakt sådär mina kvar. Hur mycket har Agge kvar? Agnes har ungefär lite. Oh, men gud, ni kommer ju dö. Nu sitter vi här i bilen och värmer oss innan de ska åka så hem och vårt om hem. Om de kommer hem. Det är, ja, det är frågan om de kommer hem. Kolla rådjuret. Jag har sett en räv och ett rådjur där nu. Kolla, Agge ramlar i skogen. Nej, men det är inte filma. Jo, men spår i jorden, i gräset som man känner. Och sen när man åker liksom råkar köra lite åt sidan, då hör man bara ramla direkt. Så jag måste avsvänta ramla. Och annars måste jag snabbt sönder hos mig. Sen när någon kommer bort på det, så gjorde hon sex av oss. Ramla. Nu har ramlat 2 gånger. Då var jag inte på mitt sova så här djupt. Kolla vad fint. Jag vill typ dra upp persiennerna och se, eller speciellt den där. Men det stängs in jättemycket för det blir så jävla klart. Nu är det i alla fall lite varmt. Alltså det luktar typ död fisk här inne. Kolla vad nice. Det här är så mysigt. Jag ska spela schack. Vi är lite sugna på schack. Mhm. Alltså vi, alltså förlåt för snusket som hände i förra vloggen. Händer det något snuskigt? Kom ihåg när vi satt här
förra året och bara, när jag skulle... Och så bara... Terror! Spelar vi schack? Alltså för typ tredje gången. Om Marcus har sovit med oss. Oh shit. I'm allowed to do shake that ass like boop shakalaka boop shakalaka. Tera Jusso, du vet vad du ska göra. Hur har natten varit? Ja, det är varm och kall upp och ner och... Runt min här. Får man börja dalbana? Agnes krocka. Jag kraschar. Det har sovit bra ändå. Mm. Jag somnade typ 5 gånger i år. Jag tror jag vaknade typ 3 gånger. Jag vaknade typ 18 gånger. Jävla flygplan, jag hatar flygplan. Usch. Ät upp jordgubben, det är bara 3 kvar. Jag har ätit. Ja, jag behöver inte äta mer. Det är bra med hjärtan. Jag gillar att du dricker mer så du är jättekissnad. Ja, jag vet. Mm. Ja, baby. Nu ska de åka till Statoil och tanka. Och de har ingen bensin. Vi kommer om vi kommer fram. Mm. Så då får ni... Ja, i värsta fall, seriöst, så får vi bära oss. Hur då? Åka och köpa bensin. Ja, hej då. Hej då. Tack för den här dagen, det var askul. Det var skit. Ah. Nästa på vår bucket list är att sitta och måla på såna dukar. Det är typ där Linus... Fan, vi kommer aldrig till det igen. Hejdå, det var sista gången. Sista gången. Puss, puss! Puss, puss. Hade! Gud, det är precis som förra gången. Va? När vi gick. Kan du ihåg? Nej. Men jag hade badat sånt. Va? Men, när jag skulle göra provet. När vi sov där. Över. Sova, vad hände då? Sova över. Ja, då gick ju ni så här. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det. Det var typ sista gången vi sågs på hela sommarlovet. Men nu beger vi oss mot Dalarna, Morris. Och jag ska duscha och fixa mig och packa. Och sen ska jag hem till och farmor och farfar för att vattna blommorna. Jag är lite stressad. Sitt. Jag är fett stressad, men jag har i alla fall nyss duschat. Och jag tänkte bara ta den här frallan som vi köpte igår, för jag måste äta någonting. Så jag måste sticka till farmor och farfar och vattna deras blommor. Och hämta posten så. Sen ska jag packa, jag har inte ens börjat. Så jag är lite stressed. Nej. Morris, ska vi åka nu? Ja. Skål. Hej då, hej då. Molly, nu åker vi. Rullar kul på skolgårdens grus.
vända ben. En ny ljuvar fåglarna fast timmen är sen. Det finns tid till försoning när dagen är förbi. Och jag tror jag tror på friheten vi lever i. Och är det inte verklighet så drömmer jag. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet. Men det är på dig jag tänker i hemlighet. Sol, vind och vatten, höga berg och djupa hav. Det är mina drömmar värd av. Åh, nu får jag en stöd nu. Till herrarnas hus. Jag behöver att de är av en ledarnas ljus. Så fint. Wow, där är de. Så lär vi framme. Oj. Vi är uppe. Alltså gud, jag älskar vara här. Alltså jag känner att de här lockarna börjar gå lite över styr. Alltså kolla. Det är så mysigt. Och här. Nu är maten klar. Och så det här. Och ni ska äta mat. Åh, oh, jag är så jävla glad för att vara här. Jag älskar att vara här. My favorite place. Sitter man inne på dasset. Det är den här bokalen jag menar om jag har sagt någonting. Den här. Här står det. Mästare, killarna, 08. Killarna, mästare, 08. Midsommar. Linus avgjorde. Igen. Killarna, mästare. Så tjejerna har aldrig vunnit. Så that's it. Så nu ska jag köra lite privacy här. Nu sitter jag här uppe och myser. Nej, men jag ska bara ta lite lugnt nu. Jag ska börja packa upp och sånt. Men jag tänkte i alla fall avsluta vloggen nu. Så hörs vi imorgon igen. Midsommar. Alltså gud, jag älskar verkligen vara här. Ja, men i alla fall. Tack för att ni kollade på den här videon. Så hörs vi imorgon igen. Samma tid, samma plats. Ha det. Going down, but I never felt this high. Biggest ride of the century.